Nu blir du inspelad. Väldigt dålig service. Så är det. Nu ska jag lägga upp det på Youtube. Ha det så bra. Fan, vilken jävla service. Den sämsta i stan. Så, här är vi Hemköp i södra Guldheden. Inte någon service alls. Väldigt duktiga att jobba. I helvete heller. Aldrig mer handla här. Jag aldrig mer handla här.